Ja, idag tänkte jag visa ett klipp på ett av mina senaste inköp här då. Som jag är väldigt, väldigt nöjd med. Har de här. Många kanske inte behöver säga allihop, det behöver nog säga. Detta är Exodon Paradoxus. Storflex Tetra, även kallad Bucket Tooth Tetra. Eller Tetra, ja, skitsamma vad det heter på engelska. Saken är den att jag har suktat efter de här länge i butik, men de har varit så jävla dyra och jag är ju en smålänning som sagt, så det blev billigare än jag trodde. Eller det är ju sjukt pris jag fick för dem. 10 kronor styck. Och vanligtvis hittar du inte såna här under 100 kronor styck liksom. Det finns inte. Eller jo, nu idag då. Men så jag är ganska nöjd. Så jag får se lite, jag kan få flytta dem. För de går ju med, ja, nu är de livrädda här, en hantelsklid. Det ligger en Nicaraguasklid. Och så har vi mitt lekpar. Nu är de i mörkret här, men oj. Proximus, Geophagus Proximus. Det känns som att de kan vara utsatta för de här när de väl etablerat sig. Det är ju som ett elakt tonårsgäng det här som irrar runt. Men alltså, de är riktigt snygga faktiskt. Alltså, de är inte så mycket färg, men alltså, de påminner lite om de här, vad heter de? De här Buenos Aires tetrorna. Men de här är så jäkla coola. Alltså de är, när de äter, det är som pirajer liksom. Alltså det är en stor hög med fenor bara som plaskar runt. Så det blir intressant att se utvecklingen på de här. Och det här, de här kan jag ju glömma och lyckas odla med, men det hade varit en dröm att få upp. Lyckas få lyckad odling på dem, så. Ja. Ser de, jag har inte fått så mycket mat, så jag ut som de är lite magra. Men tetror är tetror. Matar man bara dem så blir de feta. Så. Ja, det var alldeles för idag. Och så är det lite. Ja, man ser dem inte. Men det är mycket. Ja, där har vi en. Det är nog en 20, nej inte 20 stycken, men 12 är nog L333 här i typ Ancistrus. Ja, nu ska jag inte uppehålla er mer, så tja.